är det roligt att sjunga. Jag får försöka om jag kan. Jag är en tjej som vill gifta mig. Och nu så vill jag ha svar från dig. Men du ska inte vara någon fjamp. Nej, du ska vara manlig och elegant. Min mamma sa, ni måste komma in 10:00. Men det gjorde vi inte, för vi var ute, det var 1:00. Och när vi kom hem, då hade min mamma låst igen ytterdörren. Jag blev så mycket rädd så, för jag förstod. Då hade min mamma gått hemifrån till en familj som vi köpte mjölk hos i Tönneröd. Då hade min mamma gått och klagat på mig. Min mamma sa det. Ni får säga till barnavårdsnämnden. Det var mycket hårdhjärtat av min mamma. Men hon förstod inte bättre. Men Gunborg, hon berättade för mig. På Västra Marks sjukhus i Örebro. Där får vi mycket godare mat, sa hon. Där får vi mycket godare mat. Och där är vi mycket renligare och bättre med allting. Och röra sköterskor, sa hon. Och då sa jag. Jag ska ta och rymma härifrån. För då vill jag hellre komma dit, sa jag. Jag sa det rent ut. Och, jo, det blev så att jag blev så ledsen. Så att jag bråkade lite grann. Så kom jag ner dit. Man fick inte vara där om man var för skötsam. Man fick inte komma dit om man var för skötsam. Så jag var tvungen att bråka lite. Vad gjorde du då? Ja. Hur bråkade du? Ja. En gång tog jag drog en sköterska i håret. Men hon hade varit orättvis mot mig. Fast jag är ung i huvudet. Jag är gammal i kroppen, men jag är ung i huvudet.